Hej och välkomna tillbaka till Fredagsdrinken. Idag ska David Kringlund visa hur man gör en Negroni Sour. Och den här, den är så vansinnigt god. David, välkommen tillbaka. Tack. Du och jag har en liten historia om Negroni. Så är det. För den som inte har sett Negroni-videon, dokumentären, så lägger jag en länk dit i beskrivningen. Den är ju verkligen sevärd. Ja, det är... Lade mycket tid på den. Vi la sjukt mycket tid på den. Ja, men det var så roligt. Mm. För den som vill se en mer bra drinkinspiration så har ju David ett fantastiskt YouTube-konto, ett Instagram-konto och ett TikTok-konto. Jag lägger länkar dit i beskrivningen här under. Men idag då ska vi ta Negroni, och du har hållit på och snackat om det där tidigare. Vad kan man göra för någonting mer med den? Och du bara, men en Negroni Sour. Negroni Sour. Jag testkörde det hemma. Succé. Jag tänker, det här måste vi visa upp. Det här är en perfekt fredagsdrink. Ja, men det är det. Och... Det är framförallt ett bra sätt att twista till drinkar som man gillar. Ja, men genom att ta liksom en klassisk sour, det är ju en spritbas, en syra och en sötma. Liksom. Men varför skulle inte spritbasen kunna vara Negroni, eftersom att det är en ganska spritig och tuff drink? Mm. Och så slår vi ihop dem. Det är gjort sedan länge, men det är tål att upprepas. Och idag så ska vi faktiskt kolla lite närmare på så här, tekniken. Vad kan vi göra för att underlätta fredagsservicen? Och med det sagt så ska vi börja med att pre-batcha lite Negroni. Det är ju... Kanske min favoritteknik. Jag tror att ett av skälen till att du håller på att bli folkkär, det är att... Är det så verkligen? Jag älskar att ta i mig det uttrycket, ja, folkkär. Men det är därför att många är duktiga på att göra drinkar och visa upp och så här. Men du är extremt duktig på att förklara liksom just sour. Vad är det för någonting? Och då ger det folk möjligheten att ha ett eget spelrum. Och just det här med pre-batcha grejer tror jag många tycker så här, ja, men det låter lite så här som någon form av fusk. Men du är väl duktig på att visa hur mycket tid man sparar. Och sparar man tid, då är sannolikheten större att man sen gör det hemma. Det vi ska göra här handlar alltså om att vi gör drinken i förväg i större volym i en flaska. Så att det är exakt samma som att göra den på vilket, liksom framför gästen och sådär. Men problemet som jag kan uppleva när du har gäster hemma, det står 10 gäster i vardagsrummet och liksom väntar på en drink. Och så sitter man fast i köket och liksom, det blir ingenting av någonting till slut. Då är det bättre att vara förberedd. Ha en flaska Negroni till exempel i kylen, slå det på lite is, servera och så har du ut 10 drinkar på under en minut. Liksom. Så kan man jobba. Och det är lite det tänket som vi ska anamma idag. Jag ska ta min tratt som ligger här borta. Ja. Så hur mycket har du? Ja, nu ska du ha en tredjedel av varje. Så vad har du i? Har du en deciliter? 100 gram av varje? 150 tror jag. Tror du att du klarar 150? Ja, det gör vi. Ungefär. Mm. Ja, 144,8. Ja. Mm. Spriteriet? Jajamän. Ja. Och det är roligt att testa med lite olika varianter av gin, lite olika varianter av vermouth. Liksom. Men var inte rädd för att liksom bara hugga det som finns på Systembolaget. Jag menar, nu har jag kärat ner min här spriteriets röda vermouth, men det är ju inte den enda jag använder. Nu var det faktiskt på riktigt den som stod närmast i kylen. Liksom. Ja, och jag tycker att som med alla drinkar, och testa och laborera. Man testar ett recept först och utifrån det så liksom... Det finns inte så många rätt och fel. Mm. Det ska smaka gott. Det är hela kärnan i det vi håller på med här. Essensen. Minst sagt. Och vad kommer vi upp i nu? 450. Ja, titta. Där blir väl fantastiskt. Svinbra. Va? Vackert. Ja, och där har du en Negroni färdig redo att servera. Så är det ju. Ja, Negronin är färdig nu. Och det som kan göras med den här flaskan. För det första så håller väl den här i en evighet. Alltså jag har aldrig varit med. I kylen framförallt. Ja, men i kylen framförallt. Även i frysen ska tilläggas. Min frys är minus 16. Och... När jag spelade in ett avsnitt nyligen till kanalen där jag pre-batchade Negroni. Så då testade jag verkligen. Kan den här klara av utan att frysa? Och jag upplevde aldrig att den frös. Mm. Utan den blev så här trögflytande och härlig. För det är alkohol här i. Det är socker. Det är liksom massa sånt. Och det konserverar och gör att det är en annan fryspunkt än vatten till exempel. Och det var inga problem. Så jag nämnde ingenting om fryspunkter och så här. Men sen så la jag den på en annan hylla av någon anledning. Och där var det uppenbart kallare. Så där frös den. Och då blir det som en slush här i. Det är inte hela världen. Och eftersom att det är alkohol i så blir det just, det blir inte en isbit utan det blir slushigt liksom. Skulle det hända, då ställer man fram den en timme innan gästerna kommer, så har man en riktigt kall och god Negroni. Men vill man vara på den säkra sidan, då kör man kylen istället. Så har man en vältempad Negroni, ska man säga. Och det funkar jättebra att ha den i rumstemperatur också, ska sägas. Och det här är också ett jättebra sätt att just konservera värmet, för det är ju den enda av de tre ingredienserna som blir dålig över tid, just för att det är ett starkt vin liksom, kan bli lite oxiderat i smaken. Men gör man så här, så jag har aldrig upplevt det i alla fall. Ja. Så kan det göras. Cool. Det vi kan göra här nu, det vi ska göra här nu. Nu ska vi använda det här som en spritbas. Mm. Så vi ska göra en vanlig Negroni och en Negroni Sour. Jo. Ja. Så jag kommer att skaka upp. Vill du ha en isbit till eller?
Nej, men det är lugnt. Ja. Kan du köra en äggvita, fördela en äggvita? Ja, och så ska... vänta, när du säger fördela en äggvita, ja. Men du vill ha en äggvita här. Jag vill ha en äggvita där i, och så vill jag inte ha någon äggula där i. Nej. För att vi vill att vi bygger upp ett bra skum med den här drinken. Ja. Under tiden som det görs så tillsätter jag 5 centiliter Negroni i min shaker. Jag slår ett rågat mått Negroni på min isbit här. Då får den sitta på is medan jag gör drinken. Och så kommer den att temperera och vattna ur på ett gött sätt. Medan vi då skakar upp själva sauren då. Och det ser bra ut med äggvitan. Till det här citronjuicen ju. Behöver en vass kniv. 3 centiliter citronjuice ska vi möta upp med. Färskpressade och föredra. Och en liten bit av skalet är inte dum heller. För att liksom dra över toppen så jobbar man lite med, liksom, med doften på drinken också. Viktig del av upplevelsen ska tilläggas. Citronen är ju, det är bara syra i juicen. Ja. Och det är bara smak egentligen i skalet. Ja, och, men sen är det ju så här liksom att med all citrusjuice. En lime smakar ju lime, en citron smakar citron, en apelsin smakar apelsin och så vidare. Och det ska inte underskattas heller, alltså att det finns en smakprofil att hämta vid sidan av syran. Så att det kan man också tänka efter vad man gillar eller vad man tror passar och så. Vi ska ha 3 centiliter, det var en generös citron. Men vi ska ju en liten dash till här. Känns det bra? Mm-hmm. Din bänkskiva är inte känslig för... citronjuice. Är inte känslig för någonting. En härdad sådan. Ja. Och sen sockerlag. Så 5-3-2, precis som pumpadrinken som vi gjorde förra veckan. Ja. Sockerlagen, ja. Nu förberedde jag ju den här på morgonen. Hur har du gjort den? Socker och vatten, lika delar. Ja. Det är världens vanligaste fråga. Ja. Men tror jag har googlat sånt också, för back in the days. Men den kan man ju också ha några dagar i kylen utan problem. Det är ju bara socker och vatten. Det är så att säga lätt en vecka, men sen man smakar av. Det kan hålla en månad också liksom. Så det är så man ska smaka av. Mm. Och när man känner att det börjar fräta till lite grann, då är det läge att bli lite uppmärksam helt enkelt. Så, eftersom att vi är äggvita här i nu, så mår den här drinken bra av att torrskakas. Och det görs därför att då bygger vi upp en textur i drinken utan att vi med isen går in och påverkar drinkens liksom, vattnighet, om man säger. Ja. Så det gör vi innan, alternativt efter, men då blir det en helt annan överkursvideo. Men vi gör det innan här helt enkelt. Torrskakar utan is. Och då känner man, kan liksom höra så här, det här gillar jag. Man lyssnar på drinken. Den är vattnig först. Ja, men först är den liksom, man hör att det är liksom sprit i shaken. Äggvitan gör sig inte påminn speciellt mycket. Men så bygger man upp en luftighet här. Det blir som en maräng typ. Uh-huh. Och det gillar jag. Man liksom är, ja, det är en del av hela fredagsdrinken som på något sätt. Som bartender, är det roligare att få göra en drink med äggvita i liksom? Kolla in det där. Alltså, framförallt så är det ju kul att göra drinkar som är genomarbetade. Ja. Vare sig det är en gin och tonic. Alltså idag när vi har massa fantastisk gin och tonic och idéer om hur en sån drink kan serveras kan ju det vara fantastiskt också. Men det är ju kul såklart att liksom, ja, men jobba upp en textur, jobba med temperaturer kanske, kombinera smaker. Det är härligt. Mm. Ja. Nu ska vi ha en liten isbit här i också faktiskt. Som vi ska... Jag hämtar en isbit till. Det kan vara vilken form som helst egentligen. Kan vi ta en sån där då? Det här är ju verkligen föredömligt, men inget måste. Nej, det är det inte, men jag hade ju verkligen ingen, annars hade du fått en enklare isbit. Det är ju verkligen att kasta pärlor. Det är den sämsta isen du har. Ja, men ja, det är den enda isen jag har. Ja. Ja, det här är när man skakar med en sån här stor isbit, då är det extra viktigt att hålla i shaken liksom. När det börjar bli kallt och kondens. Ja, så här. Ja. Då kan vi liksom börja anta att drinken är klar. Mm. Och sen så är det så här också att den här drinken ska serveras på is här nu. Ja. Jag tror möjligtvis att isen är liksom lite för stor. Det kommer bli nära på en ytspänning här. De kanske är till och med lite för mycket. Gör inte speciellt mycket, men man ska vara försiktig med det där. Och så slår vi liksom den här på toppen här. Så. Snyggt! Och nu ser man ju... Påminner om klassiken Rosa Panten lite grann, gör den inte det? Men nu ser man också att skummet jobbar sig uppåt. Ja. Och så skickar liksom... För man tänker först på, herregud, jag har gjort en milkshake här. Men det där löser sig efter några sekunder. Jag gillar ju zest. Ja. Så kör så här, vi ska ha mycket zest idag. Ja, aha, du är på ett zestigt humör. Så är det. Frisästar lite. Ja.
på Negronin, ja, som den är. Den här skulle också möjligtvis må bra av något litet snurra av barskeden. Mm. Den är lite tweakad, den här skeden. Ja. Gör den några. Bara så att den liksom får aktivera sig lite. Och man vill ju faktiskt kan att du bara den... inte bara ha upp lite på is? Jag stör mig som fan på den där bubblorna. Ja. Nej, vad är det för någonting? Ja, det är någonting i isen. Det var en frostig isbit i grunden. Då kan det lägga koll till det. Det gör ingenting. Vi kommer garnera den här nu istället. Ja. Och att använda skalet just från en citrusfrukt är verkligen att föredra. Alltså oljorna där. Mm. Och jag tror till och med man kan se på kameran här också. Liksom att det kommer ut på toppen. Den här är ju inte så snygg nu, så den kan vi lägga åt sidan. Och så kan vi istället garnera med en liten puck här helt enkelt. Ja. På toppen här, lite citrus i form av citron. All right, då provar vi. Ja, vilken krona det blev på den här. Ja, det är bra. Mm. Och där har vi ju äggvitans... funktionaliteten med äggvita helt enkelt. Grädde, helt kan fint. Uteslutas för övrigt. Du gillar den där? Helt otrolig. Jag älskar den. Det är en väldigt bra drink. Det är väldigt intressant tycker jag när man börjar kombinera liksom ingredienser med hög bäska och sådär med syrligt och sött. Det blir otroligt många smaklager. Ja. Därför är det är mycket wow-faktor i den drinken av den anledningen. Ja, den där, för mig är det liksom, den är så succé, för den är så fräsch. En vanlig Negroni är väldigt fräsch, men kan upplevas som väldigt, liksom, lite tyngre. Mm. Den här får ju ett lättare anslag. Och sen så har den legat och vattnat sig lite till. Ah, den är jätte, jättegod. När den där toppas med tonic sen, så att det blir liksom typ en Negroni-fizz med tonic-topp. Oh. Då är vi liksom, då har vi tagit ett steg till i någon riktning där. Mm. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Det här är ju helt amazing. Glöm inte att kolla in recepten. Länkarna i beskrivningen här under. Ja. Tack så jättemycket. Tack själv. Kul att ha dig här. Nu tar vi fredag. Ha det gott. Trevlig helg på er. Ha det bra. Hej.